Är det fars dag idag? Har ni någon så här fars dag-grej? Jag kan inte komma och ge en blomma, det gör man inte på fars dag. Inte? Eller gör man det? Ja, en blomma och ett kort är jättefint. Ja, vad ska jag få kort då? Ja, älskar du din pappa då? Det är ju kramar. Om jag älskar min farsa då är det kramar. Om jag inte älskar han, vad är det då? Ja, då kan det vara något enklare. Nej, jag ska. Om jag älskar han. Ja. Okej, jag tar en kram då. Till brudparet. Ja, den är fin. Men min farsa, jag vet inte om han gillar blommor. Mm. Tror du det? Vill han ha en choklad kanske? Vi har en jätterolig med renlav i choklad. Alltså är det kött i choklad? Nej, det är inte kött utan det är lav. Det är en växt som växer i skogen. Ja, jag vet inte fan om han gillar att äta grejer från skogen. Alltså, han är så här, han gillar ju typ... Han är arab, han gillar typ kyckling. Ja, det har jag har du. Ingen choklad. Det har du nog inte. Idag ska jag... Grattis. Men vilka är fina då? Vi ser inte vad jag kan göra. Jag kan ta några som passar hemma hos mig. Mm. För han kommer inte ta med dem, han ska till Thailand. Ja. Är det perfekt? Då investerar jag i båda. Ja, det är business. Det blir dubbelpresent. Det blir present till honom och mig samtidigt. De där var inte så roliga. Har du ingen med någon kruka? Ja, det har vi. Oh, ja. Det är fan det smartaste jag har gjort, tror jag. Alltså, köpt en present som blir dubbel. Det blir glädje från hans sida. Men för... ja. Den här ser bättre ut än hos mig, tror jag. Det ser bättre ut. Det gäller att vara smart. Jag tror inte ens han gillar blommor. Men jag ska välja. Det är mer gesten att man ger någon.